Det var en väldigt bra låt. Jag känner inte igen den dock. Om det är någon som har känt samma kan de berätta sen vad det var. Det är jättekul att vara här. Det är helt nytt för jag började ju min tv på en öde ö. Sen har jag då dansat vidare i den här branschen med lite snickare och realitystjärnor. Och ja, jag vet inte. Det slutade liksom i Hollywood. Eller... slutat och slutat. Man vet inte riktigt med mig. Alltså, vad som helst kan hända. Men skit i det. För det här handlar inte om mig. Hoppas jag, eller? För ikväll är jag här för att dela ut ett pris till de människor som också har valt att dela med sig av sitt liv utan filter, nästan varje dag. Och att de vågar vara sig själva hela tiden. Det beundrar jag mest. De nominerade är... Random Making Movies. Blood Racer. Jocke och Jonna. Therese Lindgren. Thomas Sekelius. De som fått flest röster är Jocke och Jonna, Therese Lindgren, ja, det här kan bli svårt. Vad tror ni då? Vinnaren är Therese Lindgren. Vad ska man säga? Tack så mycket ni som har röstat på mig i årets vloggare. Det betyder jättemycket. Jag ska efter det här investera i en ny vloggkamera så jag slipper det. Nu är det dags.